Kulturnatta 2009. Den 23 maj i Umeå. Alana Miles. Royal Jester. Mexicoma. Men du, är det inte lättare att bara säga att Kulturnatta i år innehåller flera hundra akter och över 300 händelser? Läs mer på kulturnatta.com. Och du vet vad det bästa är? Fri entré till allt. Kulturnatta i samarbete med Rockklassiker.